Okej, dags att sätta igång. Sista läsveckans första föreläsning. Vi kommer att börja med att prata om lite dynamiska system med slides och sen så, eller Jamboard, och sen så blir det lite livekodning. Återkomst till förra veckans matriser och vektorer. Så som ni har noterat, så den domänen som vi jobbar med sedan en vecka tillbaka är linjär algebra. Och även om de funktioner som modereras med linjär algebra är just linjära, så kan de uttrycka väldigt mycket saker som man kanske inte direkt tänker på. Och nu ska vi ta några slides här, eller lite grann Jamboard genomgång av några exempel där man har någonting som ser ut som grafer och som man representerar med hjälp av linjär algebra. Så vi har här en på vänster hand en graf som visar en illustration av hur nästa steg tas i en dynamisk process. Man kan tänka sig att det finns ett antal fysiska noder, kanske platser på fabriksgolv 0, 1, 3, 6, 4, 5, 2. Och så finns det någon slags transporter som sker från nollan till ettan, från ettan till trean och så vidare. Och i det här första exemplet, vi kommer att generalisera sen, men i det första exemplet så har vi ett deterministiskt system. Det betyder att det finns bara ett sätt att ta sig från en viss nod till nästa. Det är helt förutbestämt att är man i nod 0 så är nästa tidssteg så är man i nod 1. Om man nu vill börja prata om vektorer så kan man då säga att vi tar en indexmängd G, som i det här fallet är nodernas namn. De heter 0 till 6, från 0 till 6 här. Och vi kan ha en typ för vektorrum som är då funktioner från G till R. Och det som står här, stocks, är alltså då lager eller lagersaldo. Den säger alltså hur mycket av någon viss vara eller produkt eller vad det nu är som finns i nod 0, nod 1, nod 3 och så vidare. Och sen finns det en tänkt tidsordning så att när man tar ett steg framåt i tiden så har man en funktion next som tar oss från en viss tillstånd eller från en nod G till en annan nod G. Så att i det här fallet konkret så har vi att nod 0 går till nod 1. Och nod 1 går till nod 3. Om vi bara läser av här, nod 1. Eller nod 0 går till 1, 1 går till 3 och så vidare. Och man kan alltså definiera en enkel funktion då som beskriver egentligen den här grafen. Vi kan se också att här går det lite runt. Men det här är bara ett exempel. Allmänt sett ett dynamiskt system, ett deterministiskt dynamiskt system, ges av en sån här funktion. Och det jag pratade om lagersaldo här är då att basvektorerna som vi har pratat om förut, de generiska generella basvektorerna, E0 till E6 i det här fallet av typ V, de är då som de enklaste lagren vi kan tänka oss. Så E0 här betyder att vi har ett element, en produkt i nod 0 och ingenting i de andra noderna. Och om man nu har en regel next här som säger hur man tar sig från ett tidssteg till nästa, så kan vi också översätta det till vad som händer med lagret. Så om vi har en lagersaldo V och vill ta oss till ett nytt lagersaldo V i nästa tidssteg, så vet vi i alla fall att om vi har en enhet i nod i, så ska vi ha en enhet i nod i. Plus, eller next i efteråt. Så att om vi har en liten plupp av något slag här i första steget, ja då flyttar den pluppen vidare dit. Och sen flyttar den vidare dit och så flyttar den vidare dit och går vidare så vidare. Men den här, det jag har skrivit om funktionen H, alltså den ska ju ta hela lagersaldot till hela lagersaldot. Men idén är att det ska vara linjärt, det vill säga att om vi bara definierat den på våra basvektorer så vet vi vad den ska göra i övrigt. Då ska den ta en
linjär kombination av basvektorer till en linjär kombination av resultatet av den här funktionen h. Så att om vi har prylar på flera olika ställen, vi har kanske några som ligger i nod 2 och några som ligger i nod 5, ja, då flyttar de vidare från 2 till 5, från 5 till 4 och så vidare. Det kan också ansamlas då varor i vissa noder. Eller försvinna ut i det generella fallet i nästa slide. Okej, okay, så här har vi då en matris M som är tänkt att representera den här homomorfin som jag kallade H på förra sliden och jag kallar F här. Som alltså tar en vektor med skalärer R och indexmängd G till en vektor med samma skalärer och G. Och det här var ju den definitionen jag gav på förra sliden redan. Och vad har vi lärt oss om de här matriserna? Jo, att den kolumnen som finns, till exempel här kolumn 0, den kolumnen representerar vad som har hänt när funktionen har applicerats på just den basvektorn som kolumnen motsvarar. Så basvektor 0 hade en enhet i den här cellen och den enheten har ju hamnat i den här cellen. Alltså den som var på rad 0 har nu hamnat på rad 1, det vill säga vi gick härifrån dit. Så den här vektorn visar, om vi börjar med lagersaldot E0 så hamnar vi i lagersaldot E1. Och motsvarande vektor och så vidare. Och alla de här vektorerna nu i just det här exemplet har ju då, eftersom det är en deterministiskt exempel, exakt en etta i varje kolumn. Så om man summerar kolumnerna ner här så skulle man få 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Däremot så är inte raderna nödvändigtvis 1 eller 0. 0 eller 1 eller 2 eller så vidare, utan det beror lite grann på. Och det jag har markerat med en liten rött streck här är att det finns ingen nod som går in till nollan. Det finns heller ingen som går in till tvåan. Och det kan man se här av att raden är 0. Har nollor. Det finns alltså ingen basvektors kommer att resultera i att vi har en lagersaldo i nod 0 efter ett tidssteg. Nollan och tvåan, de är liksom, ja, det kanske är något ställe där man lägger in saker, produkter från början, men när det väl satt igång den här processen så kommer det hela tiden tömmas det som finns där. Så vi kan se att nollrader i det här fallet och det fallet betyder att det finns inga inkommande pilar. Det finns också andra rader, till exempel den här som har två inkommande pilar. Summan efter på raden här är 2. Om vi pratar om summor så är ju då, här är summan 2, här är summan 2, 1, 1, 1. Det betyder att det finns två möjligheter att komma till rad 5 eller rad 6. Och det kan vi också se i våran graf. Vi kommer till nod 5 från 2:an och 6:an. Och vi kommer till 6:an från 4:an och 3:an. Det betyder att om vi har en enhet, som ett exempel här. Om vi har en enhet här och en enhet här. Så efter ett tidssteg så kommer det bli två enheter som hamnar i nod 6. Så det är liksom dynamiken som man kan modellera här. Och vad har det här nu med matriser och sånt att göra? Jo, vi kan också, det här är en kvadratisk matris. Vi kan använda den för att se vad som händer efter två steg. Så m kvadrat är alltså m gånger m, vanlig matrismultiplikation här, blir ju då vad som händer om vi går i två steg. Och då kan man ju rita upp och fundera på vad skulle hända rent intuitivt. Ja, vi bör ju rimligen ta oss från nod 0, 1, 2 steg till nod 3 och det var den här blåa pilen visar där. Och sen har jag ritat in också de övriga pilarna då. Och som ett litet exempel kan man ju se, okej, vad händer med matrisen? Så den matris jag har här, för att kunna känna igen den från förra, är verkligen M. Det här är inte M kvadrat. Men om vi vill beräkna M kvadrat och komma ihåg, se fortfarande vad M är, så kan vi ta ett par exempel i alla fall. Och då kommer jag att använda ett kryss över siffran som betyder att det är en etta efter två steg.
Så är det någon som har något förslag på var det ska finnas ett kryss i den här första kolumnen? Alltså var kommer systemet att hamna från kolumn, eller från nod 0 efter två steg? Vilken rad hamnar vi på då? Rad 3, precis. Så att vi kan sätta ett kryss här. Så nu försöker jag alltså rita både m-kvadrat och m på samma slide på varandra. Och m-kvadrat har då inte en etta i rad 1, utan så här är det faktiskt en nolla. Så att ja, inte helt förvånande, nolla betyder nolla. Motsvarande om jag går från ettan, ja då ser vi, jag har försökt rita det diagrammet här, att ettan går till sexan och det betyder att i kolumn 1 så kommer det att finnas en etta här nere. Och det kommer å andra sidan inte finnas en etta där det fanns en etta förut eftersom den går inte till trean längre. Ska vi se, ettan går inte längre till rad 3 och så vidare. Så att man kan alltså, nu gör jag det här genom att följa pilarna, men man kan också göra det med matrismultiplikation. Det är lite stor och komplicerad matris och man kanske inte vill göra det för hand. Men det är ganska smidigt om man har i datorn så kan man ju också testa väldigt lätt. Vad är m-kvadrat? Vad är m upp till 6? Vad är m upp till 10? Och se vart tar systemet vägen. Och nu har jag inte gjort alla steg här, men ni får lita på mig att om jag gör alla steg så kommer man notera att inte bara de här två utan också den här kommer att vara zero. Alltså det finns, om man tänker sig ett tvåstegsversionen av den här grafen, så finns det ingen ingående pil till ettan heller. Så då får vi liksom mer och mer av den här matrisen kommer att bli nollad ju mer vi applicerar den här. Och vi kan ta ett steg till för att illustrera detta. M upp till 3. Och varför 3 i just det här fallet? Jo, för det är lite intressant eftersom vi ser i figuren här att nod 4, den går till 6, 5 och tillbaka till 4. Så om vi nu tar just den kolumnen, något som ett förslag på vilken rad ska ha en etta här, om jag använder samma notation. Så alltså kryss är lika med etta och nolla är lika med nolla. Vi ser om jag startar i nod 4, var hamnar jag då? Ja, precis. Från nod 4 hamnar jag i nod 4, så att nu ska vi se, 4 ska ha ett kryss där, men däremot en ring där. Och på samma sätt kan vi se i figuren i alla fall då att vi har ett kryss även där och även här. Så att de här tre noderna, nod 4, nod 5 och nod 6, går till sig själva. Så vi har liksom lite grann av en identitetsmatris här borta i hörnet. Det finns inget, ja, jag ska kanske rita in det också att vi har 5 går in. 5 går inte till 4 nu och 6 går inte heller till 5. Så att det blir en liten identitetsmatris som illustrerar det här då att vi har, om vi, att det finns någon slags cyklicitet. Om vi tar tre steg i vårt system så står liksom nod 4, 6 och 5 och stampar. Så att vi skulle inte behöva skyffla vidare det här materialet dit och dit och dit. Vi kunde lika gärna låta det stå kvar. Jag kommer inte rita in alla streck här, men en sak som kan vara värd att notera är att om jag nu har samma röda färg för det andra, är att alla de här fyra kommer nu att vara noll. Om jag verkligen, alltså just det, jag har det som notation här, så ska jag väl säga att det är m upp till 3 som jag försöker rita in lite ovanpå den andra. Det där var en väldigt ful trea, så vi får försöka igen. Så det jag illustrerar egentligen är att m upphöjt till vilken heltal som helst motsvarar då hur systemet agerar om jag tar så många steg som exponenten.
Och även om matrisberäkningar med 7x7 matriser kanske är besvärligt att räkna ut, så är det ändå smidigt att man kan få en enkel beskrivning matematiskt av hur jag kan ta mig ett stort antal steg. Är det större grafer är det också lite svårare att se det direkt. Och fortsätter man på det sättet så kan man ju se hela dynamiken, men jag vill istället då gå vidare till ett fall när det händer något lite mer intressant, nämligen det som kallas för icke-deterministiska system. Deterministiska system är ju trevliga, men många verkliga system är ju där man inte riktigt vet vad som kommer att hända. Det finns två möjliga utvägar. Och det här är en sån exempel på en graf. Nu har jag gjort vissa ändringar så att nu finns möjligheten att ta sig från nollan till ettan eller tvåan. Alltså två pilar där. Ettan kan bara gå till trean. Trean kan bara gå till sexan. Sexan, den går ingenstans. Så det är ju lite intressant. Det finns liksom ingen pil som går ut ur sexan här. Så det betyder till exempel att här har vi ett exempel att kolumnen 6 är helt nollad. Vi har också rad 0 som är helt noll, vilket betyder att det finns ingen inkommande pil till nollan. Jag ritade det på förra sliden med ett litet sånt där rött streck där, ett litet rött streck där. Det är ingen standardnotation, men det är bara för att illustrera att det finns, man kan läsa av saker ur matrisen om egenskaper hos grafen. Så vi kan notera då att vi inte längre har den här egenskapen att vi summerar till 1. Och det betyder att den funktionen som vi hade förut som tog en nodnummer till en nodnummer är inte längre en enkel funktion, utan vi måste ändra dess typ. Så att next här, om vi vill beskriva den, tar en nod och gör en lista på noder. Och att det är en lista betyder ju dels att vi kan ge två möjliga noder som utdata. Här är ettan och tvåan motsvarande att den kan komma till nod 1 eller 2 här. Men också att den kan ge noll noder som utdata. Som i det här fallet att om vi startar i nod nummer 6 så försvinner vi ut i cyberrymden och ingenstans annars. Så det är alltså ett icke-deterministiskt system. De används för att modellera tillfällen där man vet att man inte vet vart man kommer, men man vet heller inte tillräckligt mycket för att ge en sannolikhet. För att det är ju ännu starkare då man inte bara vet att två olika saker är möjliga, men också hur sannolika de är. I det här fallet är det lite grann som att säga att alla element i en viss kolumn är lika sannolika. Vi vet liksom inget mer. Men det är också tillåtet då i det här icke-deterministiska systemet att ha kolumner som är helt nollade, vilket inte fungerar med sannolikheter. Jag ska kanske nämna också innan jag byter till nästa bild att lagerhållningsexemplet blir lite konstigt här. I alla fall så är det så att de i nod 6 här, de dumpar sitt lager. Alltså om man går fram ett steg så har vi ju sagt inga noder. Så att om det här ska motsvara någon slags lagerhållning så betyder det att lagret i den här noden slängs. Men det är inte nog med det. Om man tänker sig att ettorna skulle betyda hur mycket lager som blir här så stämmer inte den intuitionen längre. Semantiken är en annan. Vi kan inte ha fyra stycken bilar här och sen har vi plötsligt fyra bilar där och fyra bilar här. Utan det intentionen med de här två ettorna är att det antingen har vi flyttat oss dit eller så har vi flyttat oss dit. Vi vet inte vilket, men det är inte tänkt att lagret plötsligt ska dyka upp på två ställen. Så det är egentligen inte lagerhållning som är modellen i det här. Men däremot är det här förstås väldigt vanligt när det handlar om simuleringar av risker och framtida utvecklingar och sådana saker där man vill veta överhuvudtaget, är det möjligt att någonting viss sak kan hända? Okej. Så det visar sig här om man nu, precis som förut, att jag har bara kladdat här att visa vad som händer om man tar två steg. Då finns det en väldig massa möjligheter och det är ganska ofta så att om man har icke-determinist, alltså att jag kan ha två möjligheter här, då finns det ju en viss risk att det växer exponentiellt, möjligheterna. Alltså att jag får två möjligheter, fyra möjligheter, åtta möjligheter, 16 möjligheter och så vidare. Nu är det så att vi har bara i den här
hela grafen. Vi har bara 7 möjligheter, så det kan inte växa exponentiellt särskilt länge. Men det kan alltså lätt bli så att efter några steg så är i princip allt möjligt. Om man garderar sig med det här och säger att vi vet inte riktigt vad som händer, så blir det i praktiken ofta så att allt är möjligt. Just den här grafen, eftersom den är lite grann riktad och dessutom så har den en nod som vi nämnde förut, slänger bort sitt lager, så betyder det att faktiskt att om man testar och räknar ut det här att m upp till 6, alltså ta 6 steg, det blir bara nollor. Så att alla de här kolumnerna, eller alla de här raderna, blir noll efter 6 steg. Så att det betyder ju egentligen att om det här modellerar ett visst system, vi är osäkra på vad som kommer att hända, men vi vet att inget händer längre efter 6 steg. Då har allting tagit slut. Vi har en process som alltid hamnar ut genom sexan. Och det kan ju vara intressant att veta. Mer generellt brukar man prata om det asymptotiska beteendet på sådana här. Här har vi inte den här motsvarande snurran som vi hade på förra. Det 4, 5, 6. De här gick ju runt. Så asymptotiska beteendet blev att man stannade i de tre. Utan här är det asymptotiska beteendet att allting blir noll. Man kommer till sexan och sen så slängs man ut ur hela modellen. Okej, om man generaliserar ett steg till så kommer man till den stokastiska eller probabilistiska systemet. Så här har jag skrivit decimaltal på alla pilarna som då ska ange en sannolikhet. Så tanken är att om man befinner sig i nod 0 så kommer man med sannolikhet 40% att gå till nod 1 och med 60% sannolikhet att gå till nod 2. Jag har ritat med en liten blå markering här att då kan vi inte ha ingen pil som går ut, utan det ska handla om sannolikhetsfördelningar. Sannolikhetsfördelningar ska alltid summera till 100%. Det betyder att vi blir tvungna att lägga in en pil från nod 6 till sig själv. Och om vi verkligen vill modellera att någonting slängs eller att det finns något, så kanske vi får hitta på en nod nummer 7 som vi lägger det här någonstans. Och den sexan går till sjuan och sen stannar den kvar där. Men nu är det sexan som fyller den funktionen. Att vi kommer till slut att ackumulera vår sannolikhet i sexan. Men vi är inte säkra på hur lång tid det tar oss dit. Det som är likt mot förra, det icke-deterministiska systemet, är att det inte är tänkt att man både går dit och går hit, utan det är tänkt att man att det verkligheten, så att säga, när den tar ett steg, kommer antingen att gå dit eller hit. Men vi vet sannolikheten för att det ska ske. Man kan också då generalisera ett steg till, vilket jag inte beskriver här, till ett kvantsystem där man faktiskt kan ha en superposition. Att vi befinner oss först i position 0 och sen befinner vi oss i både position 1 och position 2 med viss sannolikhet. Och det kan modelleras på i princip samma sätt, fast då får vi komplexa amplituder där istället för sannolikheter. I alla fall, det är en intressant generalisering och trevligt är att vi fortfarande kan använda oss av matrisnotationen. Vi behöver formellt sett justera vårt vektorrum lite grann. Så här har jag sagt att det har ändrat från reella tal till jag kallar prob, som är egentligen bara reella tal mellan 0 och 1. Och jag har sidovillkoret, just det här att summan av sannolikheterna är 1. Och summan av sannolikheterna för en vektor, alltså för en kolumn i matrisen, om jag nu går till och fyller i matrisen. Varje kolumn måste alltså summera till 1. Så kom ihåg sen förut att tanken är att matrisen här ska representera en homomorfi som är en funktion, en linjär funktion från vektorrummet till vektorrummet, och varje kolumn motsvarar det som har hänt efter ett steg då, probabilistiskt i det här fallet. Det vill säga, om man befinner sig med 100% säkerhet i nod 0 vid tid 0, så efter ett steg så är man antingen i nod 1 eller i nod 2 med de här sannolikheterna. Vissa ställen är det säkert fortfarande. C1 så är vi säkra på att vi kommer till, alltså från kolumn 1 hamnar vi i rad 3, alltså från ettan är vi med 100% sannolikhet kommer i trean, och även från i sexan här så är den 100% stannar kvar i samma nod. Och i trean, just det, precis också. Men i övriga fall så finns det en viss osäkerhet. 55, är det 40-60, 70-30 och 50-50.
Det här matematiken här går förstås långt förbi den här kursen. Det finns det som kallas för Markovkedjor där man då har beskriver olika system och tittar på deras asymptotiska sannolikheter. Vad är det som kommer att hända på sikt om man har den här beskrivningen? Så om man sammanfattar den här tillämpningsområdet av linjär algebra så handlar det alltså om dynamiska system som jag har visat tre sorters. Dels deterministiska system där det är helt entydigt vart man kommer om man befinner sig i en viss nod. Och då kan man ha sån där lagerhållningsgrej. Vi kan ha icke-deterministiska system. Används mycket i liksom politik och beslutsfattande. Att man har inte tillräckligt mycket information om att sätta sannolikheter. Men man vet att det kan hända si eller så. Och då vill man kunna bedöma vad som händer på lite sikt. Vilka är alla de möjliga utfallen? Och sen om man har en uppskattning av sannolikheterna kommer man till det som kallas för stokastiska dynamiska system eller probabilistiska system. Och då har man då en sannolikhetsöverföringsmatris. Och jag kanske glömde säga det, jag kan hoppa tillbaka en slide. Att det som står här, det är inte så att hela matrisen ska summeras till ett. Utan det är varje enskild kolumn ska summeras till ett. Och det betyder då, tolkningen är att det här är den betingade sannolikheten, alltså sannolikheten att man befinner sig i en viss nod efter att man har befunnit sig med helt säkert i den här noden som motsvarar kolumnen. Så det är den betingade sannolikheten att man kommer till någon av de sju noderna givet att man redan är i den kolumnens noden motsvarande kolumnen. Så de här betingade sannolikheterna kan då användas för att räkna ut evolutionen på lite sikt. Okej, och det var så mycket som jag tänkte säga. Ja, jag skulle säga sista raden också. Monadiska dynamiska system. Alltså de här tre exemplen vi har här passar alla in i en gemensam modell som vi har inte pratat om egentligen monader i den här kursen. Men monader är en viktig konstruktion i funktionell programmering och man kan använda det även matematiskt då för att ge en gemensam teori för som införlivar dessa tre och även andra fall. Och det finns ett överkurskapitel som inte går på tentan som handlar om monadiska dynamiska system i kapitel 7 som kan vara värt att titta på. Och allt det här kan då modelleras med sådana här överföringsmatriser. Jag kan ju nämna också om man har läst en kurs i Markovkedjor och sånt så kanske man noterar att den matrisformen vi har skrivit här det är precis transponatet av den matrisen man har i överföringsmatriser i Markovkedjor. Det är bara en val av notation vad man kallar för rad och vad man kallar kolumn. Jag ville ha en enhetlig bild av att det alltid är kolumnerna som motsvarar var enhetsvektorna hamnar. I Markovkedjor brukar man beskriva det precis tvärtom så det är rader och kolumner är bytta. Okej, men då nästa steg är att vi går över till lite live-kodning. Och här tänkte jag byta till Haskell.